Där nere i Sindborgs skärgård, det finns nu ett litet torp. Det kallas ju för Matsas, men det är Henke som bor där. Där finns det ingen bastu, varför frågar ni? Ja, Rita, Kjell och Henke, det ska nu bygga till en liten vedeldad bastu, där de kan ta nubbe och sill. 100 små vackra plankor, 1000 stora spik i bastuaggregat av märke Tyle. Vi stoppar i några klabbar och värmen den sprider sig. Rita, Kjell och Henke, de ska nu bygga till en liten vedeldad bastu, där de kan ta nubbe och sill. Bastulav är så fin, med björkris nu vi fiskar, så kroppen lider pin. Med vattnet det ju fattas, varför frågar vi? Ja, Rita, Kjell och Henke, det ska nu bygga till en liten vedeldad bastu, där de kan ta nubbe och sill. Där Kjell och Henke, de ska nu bygga till en liten vedeldad bastu, där de kan ta nubbe och sill.